Tjena. Ja, vi börjar väl med videon som jag har utlovat att jag skulle göra angående de stenarna som jag hade ute på Facebook för ett tag sedan. Och egentligen gjorde ett litet gruppköp med stenar. Stenarna i sig är japanska naturstenar som heter Shobu. Och de är väldigt fina till rakknivar. De som har fått hem dem till sig, det är två stycken personer som det är just nu, har ju båda sagt det att de är ju lite glasartade i ytan liksom. Och det stämmer. De är väldigt fina i kornstorleken och hårda. Man hör liksom det är som att slå lite på en glasbit. Så jag tänkte visa här nu lite hur man använder de här stenarna. Så jag tycker väl att vi kör igång. Jag ändrar om kameran lite grann så att ni ser lite mer på stenarna. Så att ni kan följa vad det är jag håller på med. Har det gått sådär? Så, då har vi positionerat om kameran lite grann. Så här ser det ut. Vi har vår natursten, eller kan vara vilken sten som helst egentligen. Det är så här som jag brukar göra. Och detta är alltså ingen sten som man tror att man ska kunna köpa en slö smörkniv ifrån Tradera och få till en ägg på. Absolut, det går. Men du kommer ju också få gnaga i hur länge som helst för att få till en ägg då. För nu när man har slipat många knivar så vet man ju lite hur det ser ut på Tradera med mera. Även eBay. Många säger att knivarna är råkklara och såna här saker. Men man har ju sett skräckexempel som tyvärr är inte bra. Det som jag brukar börja med, som sagt, som man måste ha, stenen, vatten och en liten vattenspruta bara så att man lätt kan fukta stenen. Kommer användas relativt regelbundet faktiskt då man slipar. Dessa stenarna suger inte åt sig vatten på det sättet som många syntetiska stenar gör, utan dessa är så pass hårda och så det blir liksom inte någon vidare vattenåtgång på det sättet i stenen. Så jag brukar bara börja så här att jag fuktar upp den lite grann, för det som är jätteviktigt när man väl börjar med den sista finishstenen som nu detta är då, är ju att du verkligen har en ren sten. Du ska ju inte ha massa partiklar kvar kanske från en tidigare sten eller någonting sånt här som man har slipat på. Så, och det är ju precis lika viktigt vad gäller knivarna. Här måste man ju liksom verkligen se till så att man har torkat av kniven ordentligt så att du inte har en massa slipdamm eller någonting sånt här kvar på stenarna. Eller på knivarna menar jag, förlåt. Och stenen självklart. För det lilla minsta som ligger där på kommer ju att skapa några andra typer av grövre repor på äggen som gör att man inte... Man får inte den rakningen som man verkligen vill ha. Så jag brukar börja med självklart att fukta stenen. Och man kan ju bara torka av den mot handduken. Jag har alltid en handduk under så här. Kan torka av den. Och sen så fuktar man på den igen då. Nu känner jag att här är ingenting som ligger och rullar på den här nu, utan det är så här bara, fuktar upp det lite grann. Sen har ju alla ni som köpte stenarna, skickade jag med en nagura som det kallas. Detta är ju små bitar utav en annan natursten. Denna stenen som jag skickade med på de här två stenarna som jag har sålt nu då är ju en okudo.
Och när du har en sten som är liknande den stenen som man använder sig av och slipar på, så kallas det en tomo nagura. Men i alla fall, den använder man egentligen bara för att riva upp en liten, en slurry som det heter. Och slurryn är ju egentligen lite stenpartiklar ifrån denna stenen. Den ska inte riva upp någonting ifrån grundstenen egentligen på det sättet. För gör den det, då kommer du få repor i stenen. Och det har jag märkt, att tar man i hårt med dessa så kan den repa stenen. Här kommer man få jobba en liten stund för att få till sig lite slurry. För båda stenarna är relativt hårda. Så här får man ta i så att bordet skakar. Men inte så hårt så att man känner att oj, här händer det någonting annat då liksom. Så, nu börjar här komma lite slurry. Jag säger så här, har man slipat en kniv upp, som jag brukar köra, upp till 5000 grit på en syntetsten, då brukar jag alltid börja med en relativt grov, eller tjock slurry kan man säga. Och nu kommer jag inte riva upp en jättetjock slurry här, för då kommer vi få sitta här i 5 minuter till. Så här gör jag bara. Hoppas ni ser att det finns lite slurry på den. Slipning är ju tidsödande. Räkna inte med att det kommer gå fort. Det ska det inte göra. Ju fortare det går, desto fel kan det gå. Så jag säger att ta det lugnt, metodiskt och stressa inte alls. Med denna stenen som nu är så pass hård och fin, kan man inte riktigt säga att det tar 100 drag på ena sidan och 100 drag på andra sidan. Det går inte. That's it. Så man gör egentligen bara så att man kör på. Någonting som är jättebra att ha för att du ska se hur äggen ser ut, det är ju självklart antingen ett mikroskop eller en lupp. En lupp är skitbra att ha. Men det är ju inte så stor förstoring i det glaset, så att man kan inte se jättebra. Nu gör jag något så kallat X-stroke. Det är när jag går diagonalt över stenen så här. Ingen vidare tryck. Bara se till så att man skjuter vattnet framför sig eller slurryn framför kniväggen hela tiden. Då vet jag om att då ligger den biten mot stenen. Och jag har ju råkat ut för många knivar som är så jävla krokiga så att man kan ju tro att det är, man har använt dem som huggmejslar eller någonting sånt här. Och då är det jättesvårt att slipa en kniv så att den blir jättebra. Men här har vi ju en kniv faktiskt som Mikael i gruppen har skickat in, så jag slipar upp lite grann. Fruktansvärt fin kniv. Så den var bra som att ha som exempel. Så här gör jag. Man kan se efter ett litet tag här nu att slurryn som flyter runt på stenen, den kommer ju bli tjockare och tjockare, och det är ju för att vattnet kommer dunsta av och till en viss mån sjunka ner i själva stenen då. Men här är det liksom väldigt fint, som jag sa. Inget vidare tryck. Se till så att hela äggen möter stenen. Annars så kommer det inte att bli perfekt. Sen brukar jag försöka göra så här att jag känner lite när kniven på ett sätt suger fast i stenen. Och det märks jättetydligt när den gör det. Och då är det så att när den gör det, då har du fått en väldigt, väldigt platt ägg som ligger väldigt, väldigt fint mot stenen. Vilket gör att du får en liten, vad ska man säga, vakuumeffekt eller sugande effekt. Det är väl egentligen ytspänningen som gör att man sugs fast så mot stenen.
Och det är någonting som man kan känna även när man river upp slurryn med Nagura-stenen, är att den gärna vill suga fast på huvudstenen. Och då, när den gör det, då har man ju liksom fått två väldigt, väldigt exakt platta ytor som gör att det sitter fast som om det nästan var limmat ihop. Nu ser man här, jag vet inte hur bra ni ser det på videon, men nu är det inte så mycket slurry som flyter omkring här längre. Då brukar jag spä ut den lite, ta lite vatten bara. Så. Och detta kan jag göra 3 gånger ungefär, spä ut den. Nu ser man ju att nu blir den väldigt utspädd. Och det är ungefär så här som jag brukar ha det när jag drar de sista dragen mot stenen. Då tycker jag att den ska vara som, vi säger, ett glas mjölk med, nej, ett glas vatten med 2 eller 3 droppar mjölk i bara, så att den är lite grumlig. Då vet man också om att slurrypartiklarna som flyter runt i vattnet, de är inte lika många som träffar äggen här nu, som ligger emellan huvudstenen och kniven då liksom. Så det, nu är det ju mesta delen huvudstenen som kommer att slipa. Och det känner man lite att nu börjar jag få en sån här vakuumeffekt på stenen. Så nu börjar jag känna att nu är det jäkligt nära. Och detta är ju ingenting självklart som kommer över natt, utan detta är någonting som man måste träna på. Och eftersom detta är en natursten, så är det så att alla beter sig lite olika. Men Shobu-stenarna har jag upptäckt är väldigt konsekventa. De beter sig jäkligt likt allihopa. Och man ska inte förvänta sig att det är en megasnabb sten som jag sa innan här, utan detta är en relativt långsam sten. Och jag tycker att det är väldigt bra att ha det när man ska göra den sista fin slipningen. Liksom. Du kanske, vissa de som slipar, de går ändå upp till 10 000 eller 12 000 grit på syntetstenar. Och sen så går man på en natursten för att få till den absolut sista äggen då. Och här kommer vi till någonting som är lite kontroversiellt vad gäller naturstenar. Många frågar mig: vad är det för grit på stenen? Svaret på den frågan är: hur långt är ett snöre? De här Shobu-stenarna och alla andra naturstenar i sig är faktiskt så här att du har ingen grit på dem. Det är helt omöjligt att säga vad de är. Man kan göra tester hit och dit, men det som händer med en natursten är det att de slipande partiklarna som kommer uppifrån stenen, som ligger an emot äggen nu, de trubbas av på ett annat sätt än vad en syntetstens partiklar gör. Vilket gör att den här stenen kanske börjar på 8000, säger vi. Ja, så är det ju. I alla fall, man kan ha en väldigt hög initial grit på en natursten, men man ska ha i åtanke att den alltid bryts ner ännu mer. Så den blir finare och finare och finare. Detta är ju väldigt, väldigt gött att ha när man slipar råknivar. För då vet man om att jag kan börja kanske på en relativt låg gritsten. Som 5000 som jag brukar gå till på syntetstenar bara. Och sen så går jag över direkt till natursten. Vilket gör att jag vet om att i början så fixar den de här och fixar till de här 5000 grits slipreporna som kommer ifrån natur eller syntetstenarna. Och då gradvis så kommer det att bli finare och finare och finare på råkniven liksom. Så nej, jag säger det. De här är väldigt simpla att använda, men de är
väldigt fina. Vilket gör att vad ska man säga, det tar lite längre tid att slipa på dem. Och har man gjort grundjobbet bra och fått en väldigt platt och fin ägg, så kommer det här funka klockrent. Den är även jättebra till att göra såna uppfräschningar eller touch-ups, som är jättevanligt att säga idag. Och det är ju på grund av att då har du ju inte slitit ner äggen så pass mycket så att den är, enligt mig, skrot. Utan då kan man bara på ett enkelt sätt, som jag gjorde tidigare då, riva upp en ny slurry. Och det kan man kanske göra 2-3 gånger. Riva upp en ny slurry som är relativt tjock. Slipa till med kniven. Och sen tvätta av slurryn. Riva upp en ny slurry igen. Göra exakt samma sak med kniven en gång till. Och där får man ju självklart prova sig fram. För allt handlar ju om hur skägget är och hur känslig huden och sånt här är. För det är ju det som spelar in väldigt, väldigt mycket då. På hur folk tycker och tänker att det känns i ansiktet då. Och sen så gradvis tunna ut slurryn så att man ser att den blir mindre och mindre tjock då liksom. Och sen så bara ta det försiktigt, ta det lugnt, så kommer det här att bli en fantastiskt bra slutsten till er som har köpt dem. Jag kommer kanske försöka göra en ny video här, en lite kortare modell där vi kanske mer pratar om olika typer av naturstenar som finns. För det är ju inte bara dessa chobe som finns, utan ni har säkerligen sett så att det finns ju enormt många olika. Och jag säger det, eBay, Tradera, de här, absolut, det finns säkerligen bra stenar där. Men ska du ha tag i bra stenar, vänd dig till de som köper stenar och säljer stenar regelbundet. För de vet vad de ska få tag i riktiga stenar. Och där är det så här att det är en djungel där ute. Många de köper stenar bara för att du har stämplar på dem och såna här saker. Men det är ungefär som att köpa en Louis Vuitton-väska i Kina och tro att det är en äkta. För det är väldigt stor risk att stenar som har stämplar på sig, som ser väldigt fräscha och fina ut, det är ju någon annan som har stämplat dem en gång i tiden. Och då har man tagit någonting annat i stenväg och så satt en stämpel på. Så det där kan jag säga att det är en djungel som sagt där ute. Försök ställa lite frågor och sånt i trådar på våran lilla grupp och såna saker på Facebook, så kan vi säkerligen ragga upp någonting till er som ni är intresserade av. Så jo då, jag säger bara lycka till, ta det lugnt. Och känner för verkligen ordentligt när ni slipar.